God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det den 20 januari och ni ska få hänga med idag. Vi vaknade lite sent, det var inte planerat. Alltså, när var det igår, då vaknade vi ändå rätt tidigt och bra och vi var aktiva under dagen. Så det är skitbra, men det höll bara igår. Så klockan är, jag vet inte, den är typ runt 11 nu. Men vi har varit vakna lite ett tag, så it's fine. Men inte hela världen, det händer ibland. Nu har jag en annan inställning på kameran, för jag vill testa den. Jag vet inte om ni kommer märka superstor skillnad, men jag hoppas det, för att jag har haft problem med typ ljuset, att det blir fett konstigt. Och typ exponeringen och allt sånt där. Men just nu så ser det väldigt bra ut faktiskt. Jag vet inte, det är väldigt svårt att avgöra nu när jag bara ser på den här lilla viewfinden. Så jag får se sen på datorn. Men något också som, alltså grejen är att vi har så problem med våra lampor. De är så gula. Speciellt alltså i hallen, i badrummet. Här också, nej alltså överallt har vi gula lampor, så vi måste fixa några lampor. Och eftersom att det redan är då gult här, så tog kameran och gjorde det ännu mer gulare, så att jag fick ju flipp. Alltså det var så irriterande. Så vi ska ta och lösa det idag, tänkte jag. Men jag vet inte, hur ser det ut här? Ja. För jag frågade er om det på en av mina senaste vloggar. Och då sa ni att man inte skulle ha varmvit utan cool white på lampor. Och jag vet inte vad vi har, men alltså spontant så är det ju inte så här cool white, om man säger så. Så det ska vi kika på idag. Jag måste även förbi jag måste förbi skola, jag har en skola, för att jag måste boka in lagning, för att i, när var det? September, så var det en snubbe som backade på min bil bakifrån. Sen har jag upptäckt att jag måste programuppdatera min bil, för min appsystem har försvunnit, så jag antar att det är därför. Och sen så har någon annan snubbe smält upp sin dörr i min bil, så jag har en buckla. Perfekt! Och dessutom min morgonfriss är ju extraordinär, om man säger så. Men jag ska ta en snabb dusch och sen ska jag ta och börja fixa mig. Man kan inte tro att man vaknar upp så här när man kollar på folks Instagram. Så här, nu när jag har varit här inne ett tag, då så här är ju, det är inte lika gult. Men jag tror också att den här inställningen kanske gör att det är ännu mindre gult. Men det är fortfarande gult oavsett. Alltså jag som är här inne, det är gult. Och dessutom våra väggar är typ gula, så det är ju inte saken bättre. Alltså. Det är lite problem. Ja, nu ska jag, slänga på en mask. Jag gör det. Jag ska ta min sån här clay mask, mud mask heter det. Mud mask från Indie Beauty. Den är väldigt stark, så att jag hoppar på den alltså en liten stund. När jag liksom är i duschen, och sen så tar jag och använder min Foreo. Och liksom skrubbar av den med den, och alltså det funkar så bra. Jag älskar min Foreo. Till er som följer mig på Instagram så vet ni att jag var uppe hos mina föräldrar nu i helgen. Och innan dess, alltså hur ska man säga, först åkte jag till Lund, för att Emma är i Lund, min kompis. Och så var jag där 2 dagar. Och sen så, eller typ 2 dagar. Och sen så åkte jag vidare till mina föräldrar då. Så att jag har varit iväg i flera dagar under den här helgen. Men det var supermysigt. Det var så att i början av förra veckan så åt jag med Madde en lunch. Jag tror jag pratade om det, alltså jag är så glömsk. Jätteglömska jag. Men då åt vi bakpotatis. Och alltså jag blev besatt av bakpotatis. Not kidding at all. Så den veckan så åt jag då bakpotatis med Madde. Sen när jag kom fram till Lund, på onsdagen var det, då åt vi också bakpotatis. På fredag så åt vi bakpotatis på ett annat ställe. Alltså jag och Emma. Och ja, jag är besatt. Helt enkelt. Så att jag ska typ få med mig Carl idag, hade jag tänkt. Om vi hinner, vi har lite att göra. Men jag vill jättegärna att vi ska äta bakpotatis. För att det kaféet som jag och Madde åt på, det var alltså helt klart det bästa. Jag har ju ätit 3 stycken olika nu. Och det var såklart bäst. Det hade varit jobbigt om det var typ så att det i Lund var bäst. Men nu var det Karlskrona som vann. Och det var på Café 3G. Men sen så var jag hos mina föräldrar. Det var jättemysigt. Jag och Ida, vi kollar på spökjakt.
alltså den Jockes spökjakt. Och ja, vi vill liksom se det tillsammans för att vi har sett de andra spökjakterna tillsammans. Så då har vi kollat på det och sådär. Och sen så fick hon en present av mig, för hon fyllde i år. Och då fick hon, för jag håller på med bullet journaling, och då fick hon en bullet journal som min favorit bullet journal youtuber. Vad är det hon heter? Amanda Rashley? Rashley? Ja, något sånt. Hon har gjort en färdig bullet journal. Alltså allting är redan inskrivet. Sen så finns det lite så här blanka sidor. Men ja, den är liksom uppbyggd redan. Så har man inte tid att göra det från grunden, så finns ju det. Och det var asnice. Hon blev skitglad över den. Och jag tyckte den var supernice, jag med. Så det var kul. Och sen så har jag åkt hem. Ja, och alltså vet ni, om 7 dagar. Så ska vi hämta Alfons. Alltså jag håller på att spricka. Jag är så taggad. Lilla Alfons. Så jag tänkte ta och fixa mig lite granna. Sminka mig lite. Just det, jag har köpt några nya produkter. Se, jag ska springa hämta. Alltså det är bara 2. Men jag ska se. Jag köpte en påfyllning på mitt puder som jag brukar använda. Detta är setting powder från Indie Beauty. Detta är deras löspuder. Jag tycker att det funkar väldigt bra. Och sen så köpte jag Anastasias Clear Brow Gel. Jag har varit sugen på att testa det här skitlänge. Och mitt genomskinliga har tagit slut. Och det som jag hade, hade jag fått i ett pressutskick, och det var inte cruelty free, så jag använde upp det. Och sen vill jag liksom inte köpa mer av det. Så då köpte jag det här, och Anastasia är ju cruelty free. Så det var ju skitbra. Och jag har hört så mycket bra om detta. Så det köpte jag. Och Indie Beauty är ju också cruelty free och vegansk och sådär. Jag brukar alltid använda ficklampan från mobilen, för att det gör så stor skillnad. Jag ska gå och blöta min beauty blender. Så, jag köpte ju mig en ny beauty blender. Och det var ju ett bra beslut. Jag måste ha glömt min primer någonstans, för jag hittade inte den. Ja, men där var den ju. Lol. I min senaste video så pratade jag om med träning och hälsosam träning, och att jag vill börja träna hälsosamt. Ska du in här eller? Ja. I alla fall. Och då i den videon så gjorde jag liksom det första lilla passet. Och det gick ju skitbra. Och jag vill ju liksom fortsätta med detta nu. Att jag lite försiktigt så här börjar komma igång liksom. Och se hur det känns och sådär. När jag var uppe hos mina föräldrar och då min syster som fortfarande var hemma, Ida. Så visade hon mig en app. Det är Försvarsmaktens egna träningsapp. Och den verkade så check. Så jag ska nu börja med den. Och det finns massa olika. Det finns både så här enskilda pass. Det finns program som jag då har satt igång. Så då har jag satt igång ett 3 pass i veckan program. Det riktar ju in sig på kondition och... ja, alltså att målet är att man ska springa 5 kilometer. Och då är det då 3 pass i veckan. Det är 2 stycken konditionspass. Och sen så är det 1 som var, jag tror det var styrka. Och då är varje pass typ 25 minuter. Så det är ju liksom väldigt lagom. Och då igår så var jag och Carl i ett sådär, vad heter det, motionsspår här i Karlskrona. Och körde det konditionspasset då. Och det var faktiskt kul och det gick bra. Alltså dock så, alltså man är ju inte van, det är ju det. Så att jag fick ju väldigt ont i halsen och så. Men det kändes kul och jag var väldigt stolt efteråt. Och nej, men det kändes bara väldigt, väldigt bra. Och när jag var i Lund, då köpte jag mig faktiskt ett par löparskor. Jag var på Stadium och pratade med en tjej som jobbade där och fick hjälp och fick prova massa olika skor. Så att nu har jag... köpt ett par, kan ta och visa dem sen. Och jag har någon sån här garanti. Alltså så här att jag får ha dem i 30 dagar. Och gillar dem inte så kan jag typ komma tillbaka och byta dem. Man måste ju givetvis använda dem ett antal gånger. Så att man verkligen vet hur det känns. För att nu är de inte insprungna, man ska säga. Så att jag fick lite ont i fötterna. Men det är ju inget konstigt, tänker jag. Testa det här ögonbrynsgelet nu eller? Jag är så taggad. Jag såg faktiskt igår på Matilda Järfs story. Där hon visade
lite vad hon använde för produkter. Och då använde hon det här. Och alltså hennes ögonbrynmärken var fast uppåt. Alltså det var fint. Riktigt, riktigt fint. Jo men titta. Grejen är att jag har ju ögonbryn som verkligen såhär. Alltså de sticker ut mina hår. De ligger liksom inte. Så jag behöver ju ett bra ögonbrynsgel som gör att de ligger ner. Carl, kom och kolla! Hon har skickat bild och video! Titta, den är fluffig! Den är fluffig! Hon leker! Titta, den är fluffig och fjulig! Oj, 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 han vill ha en sån! Sa han, åh! Oj, oj! Han får inte så mycket de bilder till mig med. Nu ska vi bege oss. Jag ska bara ta och visa mina kläder som jag får mig. För att jag bär ju min kollektion. Jacka, topp och byxa. Och så även den här ringen. Se om du vill fokusera. Där, den är också från kollektionen. Bra, bra. Så nu ska vi bege oss. Och vi ska först till Skoda då för att... prata med dem. Jag är livrädd för att jag kan ingenting om bilar, så jag vet inte vad jag pratar om. Men det blir nog jättebra. Är du redo? Vi är redo allesammans. Min stackars bil. Han mår inte så bra. Den är smutsig. Han är lite ledsen. Han är ledsen. Ja, han har ont. Vad har han ont för? Jaha. Han är skadad och skadad. Jaha, jag fattar inte. Och sen så är han lite efter här. Han hänger inte med i det nya. Nu har vi anlänt till Skoda. Men alltså, vad ska jag säga? Alltså, jag vet inte ens vad det är själv det jag pratar om. Det är du som mot anmälan, men Skoda-anmälan. Men gå in och säg bara att du... Okej, hur ska jag börja samtalet? Jag säger... jag vet inte. Jag har aldrig... Säg, gå in men det och du bara... sa förut. Det lät bra, men jag minns inte vad du sa. Gå in och säg bara att du har... en person har kört på din... Eller skadat din bil och så har du gjort en skadanmälan och... Vänta, va? Sådär, vi har nu varit på Skoda här och alltså, vad det var läskigt. Alltså det var så läskigt. Men jag överlevde och alltså jag ska ha bakpotatis för det här. Alltså jag behöver en belöning för den här ångestutsättande situationen. Ja, det gick ju bra. Ja, det gick bra. Men så att nu har vi bokat in, för att det är massa olika fel jag har på min bil som sagt. Så ett fel har vi bokat och så ska vi, det är någon som ska ringa mig och jag måste prata i telefon. Ja, men de vet ju vad det handlar om, det är bara att säga... Ja, ja. Jag kommer en del av det. Ja, ja, men nu ska vi till Biltema. För vi skulle kolla på lampor. Mm, lysrör. Och lampor. Lampor. Eller vad det är. Okej, hur kör man ut härifrån nu? Runt polisen utan att köra på polisen. Perfekt. Som jag sagt tidigare, varje gång vi är i en affär som har djursaker så går vi dit och säger den här vill han ha, den här vill han ha, den här vill han ha. Men den här vet jag att han vill ha. Den här vill han ha. Den här vill han ha. Men den här har våra katter i skogen. Va? Det är en sån med snöre, vi har ingen med snöre. Vi beställde ett halsband till honom. Och då var det så här antingen eller om man skulle få ett blått eller rosa, han fick ett rosa. Han får ha det nu. Nej. Men har vi köpt utöver det något halsband? Eller är det bara det vi har? För det var ju... Vi köpte de där bebis... Köpte vi bebis? Jag tror, eller det gjorde. Det kanske inte gjorde. Det kanske vi, aj, skulle göra när vi skulle dit, men vi åkte aldrig dit. Åh oh, nej, har han inget halsband? Han måste ett halsband! Ja men här, för 17, här är lampor. Här är ju, ja men det här är warm white, det ska vi inte ha. Nej, vi ska inte läsa på det, vi ska läsa på siffror, inte Carl på har alltså läst på om det här nu, så att nu han har... stenkoll. Disco LED light. Och det ska vi definitivt inte ha. På andra sidan så är det också sådana lysrör och sånt. Vi hittade lysrör som vi ska ha alltså, till badrummet på Biltema, men vi hittade inte alltså, glödlampor eller vad säger man? Glöd LED? LED lampor. Ja, så nu är vi på Jula.
och ska se om de har. Det verkar inte som att vi hittar någonting här heller. Alltså jag förstår mig verkligen inte på lampor. Nu har vi kommit hem och jag måste fråga dig, hur mycket får maten från 1 till 5? Var det inte dunder? Jo, det var gott. En 4 får den. En 4? Ja. Femma. Den får ju 5 av 5 i bakpotatisväg i alla fall. Nu har jag testat. Nu har jag bakt oss inte jag testat. Nej, men det har jag. Nu är jag erfaren och det var väldigt nice. Så den får ju 5 i bakpotatis. Förresten, jag glömde säga det här. Det är de sitter ihop, de här handspännen. De är också från my collection. Super pretty. Vi hittade bara, som sagt, lite lysrör. Så den här får fortsätta vara gul ett tag till. Men här har vi 3 stycken lysrör. En laddare till mig och till Alfons. Den ska till Alfons högen. Ni kommer få se allt det här vad vi har köpt till Alfons. Vi ska göra en haul, men det gör jag i samma video där vi ska hämta honom, tänkte jag. Sen så hämtade jag också ett paket från Naked. För att Frida, Agnes och Jennifer har ju släppt den till kollektion. Och jag hittade några godbitar därifrån, så då var jag ju tvungen att beställa. Jag tror jag hittade något annat också, jag kommer inte ihåg. Jag ska ta och springa och kolla. Eller ja, springa är det ju inte, jag ska gå och kolla. Vart försvann min nyckel? Jag ska kolla om det har kommit någon post, va? Usch, alltså det här ljuset är katastrof. Oui. Send details. Mina trogna vänner. Jag ska se, den här ringen, den är från Send Details. Och de har skickat mig en present. Det uppskattas, som är, alltså jag älskar deras grejer. Okej, först ett hårband, ett par stjärnörhängen, supersnygga. Kolla på den här. Den liknar lite en annan ring som jag har, som har massa såna här kristaller. Här har vi en ring. Men tusen tack! Nu ska vi se, jag har fått en AVI, något att hämta ut. Oh, jag har något mer att hämta på sitt hallon. Same old, same old. Först ett par solglasögon. Jag var lite sugen på ett par nya, alltså jag har ju verkligen inga solglasögon. Och ville skaffa mig ett par som var lite mer brunaktiga. Dessa glajerna, jag har på sån här, jag tror att det är faktiskt samma modell. Fast de är helt svarta. Men de här är lite bruna och lite så här. Coola. Det här är ifrån AFJ. Och då har vi ett par gröna skinnbyxor. Hur balla? Skitsnygga. Nu hoppas jag att de här passar mig. De ser rätt stora ut. Nej men hjälp, de har ju skickat fel. Jag tänkte, jag har fått storlek 40. Jag beställde storlek 36. De är snygga i alla fall, men jag får ta kontakt där om gällande det. Sen beställde jag mig ett par såna här jeans. Lite mörkare. Och de är så här vida. Skitsnyggt. Jag har ju gått upp en storlek i byxor, så jag behöver byta ut lite. Det här, alltså det är så fint. Jag har velat ha en sån här sen typ i somras. Men då var den typ slut hela tiden. Så nu slog jag till. Jag för mig att den tummen var på rea, så det var där jag slog till. Och det är en sån här väska. De är ju så fina verkligen. Det här, det var nog också från AFJ. Och det var den här beige hoodien. Jag tyckte att den var så cool. Den är vanlig beige här, men sen så har den ett tryck här bak som jag tyckte var så nice. Jag sprang lite snabbt iväg och hämtade ut ett till paket, för jag fick ju en AVI. Okej, okay. Andas. Och är det vad jag tror att det är, så är det väldigt spännande. Okej, okay. Så. Jag är mycket, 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 mycket väl medveten om vad jag har sagt om märkesväskor och så vidare tidigare. Men, alltså jag fick den här för ett sånt himla bra pris att jag inte kunde låta bli. Och jag kände bara att den här skönheten, man kan ju inte säga nej. Och det är klart att man kan inte låta bli. Alltså,
Har ni sett vad fin? Jag fick den för så himla bra pris. Och wow. Det får en att ändra sig lite. För att hittar man någonting för ett bra pris, då ändrar sig det lite grann. Alltså då är det inte samma utgångsläge längre. Istället för att gå och köpa någonting som är alldeles för dyrt för min smak liksom. Kolla! Pretty! Pretty. Super pretty. Nej, jag är jättenöjd. Åh, fy vad bra dag det är idag. Jag skulle säga, för jag sätter på mig de här jeansen som jag köpte, de som är vida. Och alltså de är så snygga. Jag lägger en länk till allting från Naked och så i beskrivningen. Kolla på det här. Hur snygga. Innan så var inte jag så stor fan av den här mörkare färgen på jeans. Men nu tycker jag om det skitmycket. As snygga. Jag sitter och redigerat på min video för jag vill få upp den ikväll. Men jag ska visa er, för att vi köpte de här lysrören. Och grejen var att det visade sig att vi hade köpt fel lysrör. Eller alltså, vi köpte ett och samma lysrör. Men grejen är att vi har en lampa över här spegeln. Och där passar de. Så nu har vi tre stycken till den. Men de lysrören funkar inte för taket. Så vi ska nu iväg och köpa de rätta lysrören. Men som ni ser, nu har vi satt i det lysröret här över spegeln. Och det blev ju skitbra med ljuset. Så att jag är fett taggad på och se hur det blir när man har på tak eller har i taket också. Men ja, verkligen jättebra ljus. Det är liksom inte gult längre. Så det är skitskönt. Jag känner liksom så här att jag vill bara få det gjort nu. Jag pallar inte att det ska vara liksom så här delar på golvet av en lampa liksom. Jag vill bara få det gjort nu idag. Det är bara skönt, för att alltså så här, det är segt ifall man måste mäcka med det fler dagar liksom. Då kan man liksom istället göra annat. Vi är nu på väg och jag skulle bara säga att också nu blir det reklam för min klädkollektion då. Jag kan inte sluta prata om det, men det är ju så kul. Och det är ju så att jag vill bara säga att den här kollektionen den släpps den 28 januari. Och det är ju så att det finns den här VIP-listan som man kan signa upp sig för. Vilket är skitbra, för då får man en förtur att handla kollektionen en halvtimme innan resten kan alltså handla den här. Alltså de som inte har signat upp sig. Och för de då som har signat upp sig så kan man shoppa kollektionen klockan 07.00 på morgonen. Och för de som inte har signat upp sig 07.30. Därför är det fett värt. På min Instagram så har jag startat en tävling där en person kommer vinna hela min klädkollektion. Så ta helt enkelt och gå in på min Instagram och ja, var med i den tävlingen. Superenkelt, gå snabbt, fett himla värt. Alltså man kan vinna hela min klädkollektion. Den här ska vara artikel nummer 44775. Den. Handyman. Det blev ju asbra. Ljuset är skitbra nu. Grym. Nu behöver vi mat. Mat. Och jag ska visa er. Nu är det återigen en sak som jag inte minns som jag har sagt. Men vi lagade en pasta igår. Som vi har lagat någon gång innan. Jag har visat den på Instagram, vet jag. Det är en pasta med fläskfilé. Och så är det en sås av crème fraîche, det är purjolök, det är vitlök i, vad är det mer? Peppar, salt, lite sådär. Den är skitgod faktiskt. Nu är det varmt, men här ser ni. Alltså förra gången vi gjorde detta så gjorde vi det med spaghetti, men egentligen ska man göra med sådana här då, makaroner eller vad det heter. Jag tror han bonden vill, eller han bagan vill stå med. Tror du det? Varför då? Ja, vi avslutar dagen med att jag har köpt en mobil. Jag tänkte faktiskt ta avslut den här videon. Jag ska ändå inte göra något speciellt. Klockan är liksom 10. Karl ska spela lite FIFA. ja. Men jag hoppas att jag tyckte det var kul. Just det, för 17. Jag visade aldrig de där skorna. Det måste jag faktiskt bara visa. Dessa. Ni ser att de har något speciellt i sula. Faktiskt snygga. Nike som ni ser. De här. Jag ska säga att jag har lådan, så om ni vill veta modell, det är den här modellen. Men nu ska jag avsluta. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Och ja, ni får helt enkelt ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hej då!